Hej, Jon här. Här är en video i serien Svåra ord. För jag utgår från en dikt och så förklarar jag de svåra orden i den. Jag tror att det här är ett utmärkt sätt att lära sig svåra ord, att se dem i ett sammanhang. Dagens dikt heter Pompe, den är väldigt kort och ser den som en liten bonus och reklam för de andra dikterna jag har gjort. Den heter alltså Pompe. Och Pompe, det var favorithunden till kung Karl den XII. Och Pompe är begravd i Stockholm. Han har en egen gravsten vid Karlbergs slott. Och det måste vara en stor sak att transportera den avlidne Pompe från Litauen där han dog till Stockholm. Fotot av gravstenen är taget av Lennart Kjellman. Dikten är skriven av Israel Holmström. Och vem var Israel Holmström? Jo, han var kungens generalauditör. En auditör, det var någon som föredrog inför en domstolsförhandling. Att vara generalauditör, det är alltså att vara kungens högste juridiske rådgivare. Och eftersom han hade den sammanställningen och han blev så populär, så tror jag man ska se dikten som väldigt allvarlig menad. Normalt kan man kalla en dikt som försöker väldigt väl men blir lite löjlig för ett pekoral. Men med tanke på vem Holmström var så är det nog inte ett pekoral. Hans dikter var mycket uppskattade också av kungen. Så detta är en seriös dikt om hunden Pompe. Han var alltså generalauditör. Och det ordet hänger nog samman ordentligt med audition. Det är att visa upp vem man är och få ett domslut. En del tycker att det är löjligt att kunna någonting om hunden Pompe. Till och med så kom det här med i Språkrådets nyordslista för att beteckna meningslös kunskap. Jag tycker inte det är meningslöst att kunna något om Pompe. Dikten lyder då: Pompe, kungens trogne vän, sovar natt i kungens säng. Sist eller sen, står det ibland, sist av år och resor trötter, led han av vid kungens fötter. Mången ung och fager mö önskade som Pompe leva. Och här blir det ju lite fräcka fredag, för Pompe levde ju i kungens säng. Vad är en mö? Jo, det är en ung, ogift kvinna. Och vi har kvar det ordet. Vi har ju möhippa. Det är då den kvinna som ska gifta sig ordnar en fest för sina väninnor. Och den manliga motsvarigheten, den heter ju då en sven. Ung, ogift man som ordnar en svensexa. Och sexa hänger ihop med att det var en stor fest som man vid den tiden brukade ordna klockan 6 på kvällen. Den som på en studentkår eller liknande har ansvar för att ordna fester kallas för en sexmästare. Nå, många ung och fager mö önskade som Pompe leva. Många, ibland tusen, många hjältar eftersträva att få så som Pompe dö. Varför hette då hunden Pompe? Vi har ju ordet pomp i sammanställningen pomp och ståt. Någonting som är festligt, lite utsmyckat. Det var detta om det som kallas för pompekunskap, konstigt nog. Titta gärna på mina andra videor om svåra ord. Det finns inte så många ord i svenska språket. Det lönar sig att plugga orden. Tack ska du ha för att du tittade ända hit. Och hej då!